Ja, nu ska vi tillfredsställa de yngre också med att snacka lite med Filip om den här A-traktorn som vi gjorde reportage om i vintras, var det, va? Ja. Jajamän. Du, nu är den ju typ ihopskruvad och klar. Vad är det du har slutfört för någonting? Det är ju köpt nya fälgar och polerat lite grann. Gjort lite smått att gå på den. Ja. Men sen, det är väl mest på att vi har skruvat ihop den och det, men annars är det inte så mycket. Har lite grejer hemma som ljud och sånt som jag ska hejin och annat. Ja. Och första dagen du tog ut den, då blev du stoppad av farbror blå. Inte nog med att den är blå. Jo, det har varit stannad. Eller stannad, jag svängde in på donken och parkerade. Och så då kom bara polisen och knackade på rutan. Ja. Och då var det ju bara, och då ville de ut och provköra. Och det var inte, jag kunde inte göra så mycket. Det var ju bara att säga som det var. Du hade enkellåda och det krävs dubbel på den här. Jo. Så jag sa bara, men det var, satt en enkellåda igen. Men de var ju, men inte så smart, så de trodde jag hade spärrar. De trodde jag hade spärrar överallt i hela bilen. Så jag var tvungen att förklara, bara det är en enkel låda. Jag har bara spärrat ettan och tvåan, det är allt. Okej. Okay. Så då får vi ut och provkörde och då gick det ju för fort. Så ja. Men eftersom att jag var så ärlig från början, då fick jag behålla kortet och jag slapp det. Du ser det, ärlighet var det ju längst. Men jag ser att du har två stolar som står här borta i hörnet som du ska ersätta mot de här då. Jo. Är det det som är på gång härnäst? Ja. Det är byta stolar och sen sätta dem här. Ja. Ja, jo, det är ju viktigt, de här har jag hört. Jo. Och man sa mycket bas. Ja. Tittar man på det tidigare, typ mest klickade reportaget som jag har gjort med de här två tjejerna, så hade ju de en hel skog här av Wunderbounce. Men du har ju, du börjar komma en bra bit väg, men det är fortfarande lite kalhygge. Jag hade många fler, men pappa tyckte inte om dem, så han slöt ut dem. Ja, men det är inte hans bil. Nej, jag försökte säga det till honom. Han, ja, man måste vara hårdare med granarna i bilen. Och ljud ska det tydligen vara också. Som sagt, den här kommer ni också se på Wheels imorgon. Han putsar för fullt där, Filip, för att kunna få ut den här. Och nu går den som sagt lagligt.